Och igår så gladdes vi åt indiebandet Pascals medverkan i SVT Morgon. Det började med en suck och sen fortsatte det med låg energi. Så här såg det ut. God morgon, säger jag till Pascal. De sitter här i soffan och skruvar lite på sig här. Har ni så här givna roller att det är alltid vem som kommer med text eller vem som kommer med musik? Det är ganska löst liksom ofta. Jag gillar ju det. Det är väl liksom det är så här, det är enkelt och avskalat och ganska direkt till musik. Det är ingen som gör sig till och låtsas vara någon som man inte är liksom. Typ. Och blir det sen 5 års väntan till på nästa Pascal album? Nej, det tror jag inte. Nej. Eller vem vet, men nej, det tror jag inte. Vi är redan nu peppade. På att göra nytt. Så. Vad heter det? Vad gör Pascal till det band det är? Vad är det som gör att ni tre hittar det där som vi får höra på skiva? Ja. När vi tre väl hänger har vi det. Ja, vi är såklart väldigt nyfikna på det här kändes. Och vi är så glada av att ha dem här i studion ikväll. Välkomna Pascal! Det känns så, Gud vad härligt att ha er här. Och grattis, ni kommer direkt från er releasefest har jag förstått. Ja. Är ni runda under fötterna eller? Ja. Det är bra. Det tycker man kan få vara. Det är många i publiken som är det också, kan jag säga, den här torsdagskvällen. Får jag bara fråga, hur upplevde ni det här på plats? För att jag menar, vi tyckte att det kändes nytt nästan. Per Schinding kämpade. Hur upplevde ni det? Det var jättejobbigt. Alltså det var totalt fokus på att behålla lugnet. Men det gjorde ni verkligen. Det var så här, jag kände att vår roll blev lite att upprätthålla någon slags. Ja. Men var det första gången ni var med i TV? Ja, det var. Jag tycker inlärningskurvan går ändå så här. Jag nu hamnar jag i fokus på något sätt för vad är det här med äta och grejer. Vi ska komma till det. Det kommer lite. Men jag hade också tagit olika sömnmedel. Så jag mådde inte bra. Du är en fråga. Du hade tagit olika sömnmedel. Olika sömnmedel kvällen innan, inte innan. Ja, alltså innan kvällen innan då. Så hade det svårt att komma upp på morgonen då. Jag har sömnproblem. Nej, men alltså det första Isak sa till mig när jag kom dit var typ: jag vill inte vara här och jag har inte sovit på hela natten. Ja. Så förutsättningarna var inte bäst. Men alltså, du hade inte sovit trots att du tagit sömnpiller? Nej, men det vet du hur det kan vara. Det vet du. Är det någon som vet det, Isak, så är det jag. Ja. Det kan jag lova dig. Ja. Samtidigt som du låg vaken någonstans i Stockholm låg också jag vaken någonstans i Stockholm. Ja. Men så här i efterhand kan man ju säga att Ulf Lundell, som vi sällan pratar om i det här programmet, till många stora glädje ska jag säga. Han missade en spelning igång någonstans i Sverige var. Hultsfred. Och då sa han efteråt att vad fan, en inställd spelning är också en spelning. Det vill säga att det blev så uppmärksammat och det fick en effekt. Lite så har det här varit för er också, eller hur? Men jag förstår inte på vilket sätt det är relevant. Ja, men jag menar är att om man har ett band och släpper en skiva, då vill man väl att det på bästa sätt marknadsförs och kommer ut. Ja, ja. Vill man inte det? Jag vet inte om vi fattar den grejen. Nej, men jag menar bara att nu... Det var inte så vi tänkte. Det finns olika sömnpiller. Det hjälper ju inte för oss att höra det. Men jag menar bara att nu blev det ju väldigt... Folk blev ju, tror jag, extra nyfikna på det. Okej, det blir kul. Den här attityden, eller vad man ska säga, den här stilen är ju väldigt vägvinnande. Så här, det är uppfriskande. Folk sitter och så jävla PR-trän. Vi pratar om PR-samhället. Ni är ju själva. Snart kommer Kjell Bergqvist in. Han kommer vara hur enkel som helst. Men det här, nu är det enkelt att snacka med. Det kan bero på alkohol. Alltså, kanske det kan vara. Men ska vi bara säga, det var härligt. Men
Men vad Isak, innan det, vad ska jag säga? Ni släpper releasefest ikväll. Japp. Är det en riktig hicka som pågår nu? Ja, men det, jag har problem med min mag. Problem med magmunnen. Ja, ja, det är det som är det problemet. Jag har det är roligt, det har jag med Fredrik har problem med magmunnen. Då vet du. Vad jag ska verkligen. Får vi se vad vi kan förena sig också. Det är ett speciellt ord. Men, Isak, vi får bara kort säga. Vi uppmärksammade också igår att du åt en druva i etapper. Du samma druva i fyra olika tuggor. Det är nästan luddigt. Ja, men det är väldigt speciellt att du åt en druva i fyra tuggor. Fast hur hanterar du panikångest på bästa sätt? Ja, druvor kanske. Vi har lite druvor här. Vi tittar på klippet först här, hur det gick till. Här har ni en repris. Vad säger du, Maria? Eller fem, om man vill räkna med det som ni gjorde tillsammans med Mattias Alkberg. För det, hur kändes återblicken? Och så kom ni fram till Jesus and Mary Chains Psycho Candy. Ja. En engelsk, ganska alarmerande skräningsskiva. Ja. Ja. Ja, mycket oljud. Ja. Ja. Var ni överens om den, eller? Ja, men ja. Den var vi ändå överens. Snart. Kom en lycka till. Äter du alltid vindruvor så? Alltså, det var, en förklaring är att det var så att de ville egentligen inte att jag skulle äta upp vindruvorna. För det var en slags dekoration. Så att jag på något sätt... Jag åt vindruvorna som man äter ett äpple. Ja, det var det jag sa! Och det var också för att alltså, visa någon slags hänsyn till att, alltså, att vi var inga bra gäster. Jag förstod det med en gång. Men jag tycker att ni var det. Fan, ni måste säga det. Det är så älskvärda. Men allt som bryter, fan, det är ramen är ju härligt att titta på. Ska vi ta varsin vindruva ändå? Ja, ja. De här är inte här för att... De här är kanal 5. Här får men sen har jag också liksom en ren så här... alltså ångesthantering, va? Att man alltså att man stoppar in grejer i munnen bara frenetiskt efter varandra. Men jag tänker på en sak för att du borde också ha tagit något ångestdämpande, inte bara sömnmedel kanske egentligen. Ja. Det ska ju tydligen funka ångestdämpande också, men kanske... Du lurar till Isak på mer grejer. Men du, Isak, det sägs också att Isak... Nej, det kan vara någon, det kan vara till en annan. Ja. Idag känns ni ju hur avslappnat som helst. Och... Ja. Men Isak, det sägs att du alltid har lite polsk korv i fickan, stämmer det? Ja, det får jag. Varför då? Varför då? Gillar du det? Det är gott. Alltså, det finns... Nej, men det är ju mycket det här. Men jag har... Alltså, vissa stoppar in liksom ostbågar i munnen frenetiskt och sånt där. Och sånt. Men jag äter ganska mycket polskorv. Jag måste ändå säga, folk går inte runt med ostbågar i fickan. Folk går inte runt med ostbågar i fickan. Har du polskorv på dig nu? Nej, jag har en väska. Ja, vi var hämtade till efterpausen. Så här, vi är ju strax tillbaka. Ni får hemskt gärna sitta kvar. Kjell Bergqvist, ni kommer klicka helt säkert på. Hickan verkar ha gått över också. Mysigt. Jag ska strax iväg live till Lidingö på en fest med Pernilla Wahlgrens familj. Vad händer mer? Du ska träffa en man som har utsatt Sveriges snabbaste mening. Ja, det är en jävla kanonprogram och det är mycket kvar. Så stanna med oss! Polskorv på ingång! Underbart, härligt!